Idag ska vi titta på en riktigt kompetent modell från svenska Morakniv som Knivshop har varit så snälla att skicka till oss. Hos Knivshop så kan ni köpa knivar, yxor, ja, lite allt möjligt för friluftslivet. Och vi lägger en länk här nere i beskrivningen under videon. Men nu ska vi kika på den här. Morakniv Garberg. Det här får väl anses vara en av de mest ambitiösa knivar de någonsin har designat. Vi tar fram den lilla kartongen för att tjuvkika på specifikationerna. Det här är hur som helst en kolstålskniv med en black coating på för att förhindra mot rost eftersom det är som sagt kolstål och det kan rosta. Vi har en bladlängd på 109 mm, en total längd på 229 mm, en bladtjocklek på 3,2 mm, en vikt på 240 gram och den är fulltånge. Stålet går raka vägen genom kniven. Och det här borgar för en väldigt robust konstruktion. Jag väljer inte en friluftskniv som inte är fulltånge. För att jag tror att det bidrar så enormt mycket till livslängden och hållbarheten hos kniven. För kniven är någonting som måste bara funka. Då vill man inte att den bryts vid handtaget som många lite vekare byggda knivar kan göra. Den här kommer då med ett multimount-system. Det innebär att du kan bära den här på väldigt många vis. Dels så kan man fästa den med molle på diverse ryggsäckar och ja, allt möjligt egentligen. Molle är ett universellt system för att fästa saker. Man får även med en bältesdangler av en ganska lös och slapp modell, vilket är trevligt. Här är själva strapparna för att sätta fast den på molle-systemet då. Hur man bär den här är helt upp till var och en. Men med det här systemet så får man en enormt mångsidig fästanordning. Den går även att köpa med en läderslida om man tycker att det är lite mer classy. Nu drar vi fram själva kniven. Som ni ser, den är lite smutsig och dan. Vi har använt den. Den har en skarpt slipad rygg, vilket gör att den går alldeles utmärkt att använda med eldstål. Man kan även använda ryggen om man finner det lämpligt. Den här kniven, eftersom den är i ett kolhaltigt stål, så går det att använda den med flinta. Om man föredrar lite mer traditionella metoder att skapa eld kan man knacka mot ryggen. På så vis så kan den ju här tilltala den kanske en bushcrafter som föredrar lite äldre metoder när det kommer till eld. Även slipningen på den här är ju någonting som kan tilltala en bushcrafter. Det är en Scandi-grind, vilket gör den till en väldigt bra täljare. Scandi-grinden är ju dock lite känsligare för till exempel hugg och sådana saker. Det är liksom äggen längst ut som blir ganska tunn och den kan ta lite skada av det. Men på den här så har man faktiskt lagt en minimal mikroägg som ökar äggstabiliteten i den här. Så det är ett klokt val som Morakniv har gjort med den här. Den här kniven finns ju även i rostfritt stål om man föredrar det. Men det är ju helt upp till var och en och ska man kanske vara mycket i havsmiljö och sånt, då är inte kolstålsmodellen något att välja, utan då ska man titta på den som är i rostfritt helt enkelt. Den har inget parerskydd, så det måste man ju tänka på när man täljer. Ergonomin är väldigt god, ett runt och fint handtag utan några skarpa kanter överhuvudtaget. Så det är liksom ett väldigt basic handtag på många vis. Den gör inga utsvävningar på något vis, utan den bara är bra liksom. Den bara är där och funkar som den ska liksom. En sak som jag hade sett annorlunda med den här är att slipningen hade fått vara lite närmare handtaget. Visst, det här bidrar till att det är lättare att slipa kniven, men jag tycker att det är jobbigt att tälja när man inte kommer hela vägen in. För då är det en liten klack där som tar i. Vi har faktiskt en rostfri variant med oss. Det är ganska lätt att se skillnad på dem. Egenskaperna mellan de här två är likvärdiga när det kommer till användandet. Men den här rostar inte, den här kan rosta. Därav coatingen. Den här kostar, beroende på vad man köper den självklart, runt 950 kronor. För de pengarna så får man ju en fantastisk produkt, men man stödjer även ett svenskt företag. Nu ska vi visa er hur den här
presterar när vi kör lite alldagliga sysslor i lägret. Nu kör vi! Vi börjar med att batonera. Någonting som man ofta behöver göra när man ska anordna en lägereld eller liknande. Alla tycker inte om att ha med sig en yxa ut. Då är det trevligt att ha en kniv som kan processa lite ved. Som ni ser, vi har inte så jättegott om ved med oss ut idag och vi befinner oss i marker där vi inte får röra så mycket. Värt att tänka på, en ScandiGrind är väl inte optimal till den här typen av arbete egentligen. Men vi ska se hur det går. Det rör sig på ganska bra det här. Den är lite kort i bladet så man kan inte ge sig på de största bitarna. Men ja, vi hugger vidare. Det var en bit. Vi kör vidare. Nu har vi huggit upp den här lilla rackaren och det funkade bra. Den är lite kort så den här behöver nog faktiskt kompletteras med någonting större skulle jag vilja säga. Och på grund av den här lilla klacken så förlorar man ju faktiskt lite bladlängd också. Kan man anpassa virket efter kniven så funkar det. Men annars så skulle den här trivas alldeles utmärkt med en liten friluftsyxa. Vi har ju kört en del täljning innan men vi ska ju även visa det på video. Så vi ska testa tekniken liksom för att få till lite spänt ved med den här som man kan använda till att tända brasan. En annan sak som är trevlig med en friluftskniv är skarpslipad rygg. Inte bara för eldstålen men även för att kunna barka av grenar. På så vis så slipper man plåga äggen med uppgifter som normalt inte kräver en vass kniv. Ni ser vad smidigt det här går. Den här ryggen är ju väldigt skarp så den här uppgiften blir väldigt lätt. Nu ska vi testa att tälja. Ja, som ni ser, det är en väldigt bra täljare. Så galet vass så det är liksom svårt att bromsa in för att få till de här fjädrarna liksom man vill få till för att nyttja för att tända eld. Så det var lätt att vi bara gled vidare och högg av våra små fjädrar. Till täljning så är det här en kanontrevlig kniv. Inte för finsnideri möjligen, där är den lite för stor, men för lägergöra så är den guld. En annan sak man kan vilja göra i lägret är att spetsa till pinnar och pålar, kanske för att tillverka improviserade tältpinnar eller någon annan konstruktion i bushcraft-sammanhang möjligen. Vi ska hugga av den här först och sen spetsa till den. För sen huggande uppgifter så är tyngd i framkant, alltså lite tyngre blad, en fördel. Jag upplever den här lite för lätt, men det går att göra det. Då har ni sett när vi har brukat den här kniven till lite blandade uppgifter inom friluftslivet. Det är en kanonkniv som är väl värd sina pengar och kommer kunna vara med dig i många år framöver. En fördel är att du kan skärpa upp den väldigt lätt själv. I och med den här vinkeln så lägger man an den bara mot slipstenen och så följer man den vinkeln hela vägen ut. Så det är väldigt lätt att slipa upp de här utan att behöva skicka in dem till massa sliperier. Fulltånge, kolstål, ScandiGrind, fin ergonomi. Det är en kanonkniv för friluftsmänniskan. Och man stödjer ett svenskt företag när man köper den här. Och det är alltid kul. Vi tackar återigen Knivshop för att de skickade den här kniven till oss som vi kunde provköra. Vi lägger en länk till dem i beskrivningarna här nere. Där lägger vi även länk till kniven på Moraknivs hemsida om ni är nyfikna på att läsa mer om den där. Som vanligt, glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Följ oss på Instagram och på Facebook.
Ni ska även kika in på vår fina hemsida www.friluftskanalen.se.